Petrina säger att de räta linjerna korsar varandra utanför figuren. Stämmer det? Motivera ditt svar. Och ska vi titta om de har samma kovärde då svaret är nej. Om de har olika k-värde, då svaret är ja. Så vi ska titta på linje 1 då. Vi kan ta den här punkten. Då är det 1 och 2. Jag letar en till punkt, tänkte jag. Så har vi 8 och 8. Okej. Det var den som är exakta. Och den andra har vi kanske den här punkten. Så har vi 1 och negativ 3. Och den punkten kan vi ha. De är exakta, det är därför att det är den som jag vill använda. 10 och 5. Så om vi kan ta för L1 först då. K på den är lika med. Vi börjar med 8 och 8. Så, aha, jag skulle skriva här också. K är lika med I2 slutar med I1 genom X2 slutar med X1. Så I2 är i 8 slutar med 2 genom 8 slutar med 1. Så har vi 6 sjundedelar. För L2, K är lika med, vi kan börja med 5, så har vi 5. Subtrahera med negativ 3 genom 10 subtrahera med 1. Så har vi 8 niondelar. Så vi kallar den för K1 och K2. Så K1 är inte lika med K2. Det vill säga L1 är inte parallell med L2. Så, svar här. Det stämmer. De kommer att korsa varandra utanför figuren. Därför de har inte samma k-värde.